välkommen till påskdagens andakt. Varför gråter du, kvinna? Vem letar du efter? Var tittar du någonstans? Jesus sa till Maria: gå till mina bröder och säg åt dem att jag stiger upp till min fader, till er fader. Jag stiger upp till min Gud och er Gud. Maria står där och tänker: framför mig står den uppståndne Jesus. Han ler. Han sträcker ut sina armar mot mig och vill omfamna mig. Han säger saker som jag inte förstår. Men en sak förstår jag i alla fall. Han är min Herre och min Gud. Rabboni, viskar jag. Och mina knän böjs i vördnad och i kärlek. Jesus lever. Hon berättar för de andra. Han var ju piskad och plågad, korsfäst och dödad. Det såg vi med egna ögon. Vi som var där, vi såg detta. Vi bar honom från Golgata och la honom i graven. Vi lindade kroppen och smorde med olja och örter. Vi såg hur soldaterna rullade fram den tunga stenen framför graven. Vi såg hur allting slöts omkring honom. Vi grät och vi sörjde. Vår mästare är död. Och se, nu står han framför oss igen. Han lever. Han är uppstånden. Och till och med änglarna berättade att han inte längre är i graven. Han lever. Du måste tro mig, säger Maria. Han berättade själv att han skulle uppstå på tredje dagen. Tror inte du att det är sant? Det är inte svårt att förstå hur Maria hade svårigheter att förklara och övertyga de andra lärjungarna vad hon hade sett och upplevt. Det finns ett tvivel hos dem alla. Kunde det här verkligen vara sant? Petrus och den andra lärjungen hade ju sprungit till graven och sett själv att graven verkligen var tom. De stod själva inne och såg att tygbindlarna låg där. Men ingen kropp hittade de. Hur skulle detta ha gått till? I och för sig så sa ju, hade ju Maria och de andra lärjungarna sett med egna ögon hur Jesus botat sjuka. Hur spetälskan försvann hos en kvinna. Att en blind man kunde se igen. Hur Jesus kunde gå på vatten den där kvällen. Och hur han hade uppväckt Lazarus ifrån de döda. Och Jesus hade skinit som solen när han var på förklaringsberget tillsammans med Elia och Moses. Var inte detta tecken på att han var det som han påstod? Att han var Guds son. Men att han själv skulle dö på korset och uppstå efter tre dagar, nej, det kunde vara för mycket. Det kunde man inte förstå. Han som var Guds son kan väl inte dö? Men det förstås. Om han verkligen var Guds son så borde det vara ganska självklart att han kunde uppstå från de döda och komma tillbaka till det jordiska livet. För Gud är ingenting omöjligt. Så både hopp och tvivel blandas med deras förvirrade tankar. Och där var han nu. Uppstånden och livslevande framför dem. Och Maria frågar: Jesus, vem är du? Marias gråt är unik. Även om den är lik vår gråt. Hon gråter för hela hennes världsbild. Hopp och framtid är försvunnen. I Jesus hade hon sett en bättre värld. En tillvaro där hon och många andra kvinnor blivit sedda och bekräftade. De hade blivit upplyfta från synd och skam.
Hon gråter för att döden återigen har rubbat tryggheten och glädjen för henne. Att livet är ganska skört. Hon gråter för att ensamheten och isoleringen för henne och många andra har blivit så konkret. Det finns inte ens en grav att gå till för att sörja sin mästare. Tårarna finns där för att ondskan har fått visa sig på sitt grymmaste sätt. Och hjälplösheten griper tag i varje millimeter om hennes hjärta. Hon tänker, är allt hopp ute nu? Hon gråter för alla människors förlorade möjlighet att möta Jesus och få den upprättelse som så många fann. Att få Guds försoning och nåd. Möjligheten att få leva i kärlek och i trygghet och barmhärtighet hos Gud, den är nu borta. Och kanske allt detta kan vi känna igen. Vi kan idag också känna hopplösheten och ondskan griper tag i oss. Vi kan också gråta över andras död och kanske vår egen död. Vi kan gråta över brustna relationer och ensamheten. Vi kanske också känner att meningslösheten griper tag i oss och livet har förlorat sin glans. Allt detta kanske vi kan känna igen och det är en del av livet. Men livet har också fått en annan dimension denna påskdag. Tillsammans med Jesus Kristus. Ondskan och döden är inte det definitiva slutet. Balansgången mellan sorg och glädjen är hårfin. Och därför finns det ett ständigt brinnande ljus i mörkret. Det är uppståndelsens ljus, där hoppet och framtiden finns. Kristus är uppstånden. Och i dessa tre glädjefyllda ord så finns hela den kristna tron komprimerad. Allt samlas till en enda liten punkt. Och det är den som Jesus har verkat för. Med alla sina ord och handlingar så har han visat att Kristus är uppstånden. Och allt är förändrat. Det som Maria och lärjungarna trodde var en tragedi från början vändes plötsligt till en triumf, en seger. Det blir början på någonting helt nytt. Inte bara för lärjungarna och människorna runt om i Jerusalem. Utan även för dig och för mig. Uppståndelsen betyder att nu är allting förändrat. Och vi kan inte bortförklara det där som en liten händelse som ägde rum för 2000 år sedan. Utan det sker idag också. Ringarna på vattnet som började då fortsätter sin rörelse även idag. Och förlåtelsen och kärlekens rörelse i det nya förbundet som Jesus skapade har förvandlat vardagens meningslöshet till ett heligt tjänande. Jesu ord om kärleken till vår nästa har förvandlats till en försmak av Guds rike. Döden är besegrad, vilket innebär att livet har fått en ny dimension, en evig dimension. Men detta bryter dessvärre inte våra naturlagar. Vi ser fortfarande människor och djur och natur som dör. Men i Kristi uppståndelse så har vi en sida där döden inte rör på oss. Det är inte det definitiva slutet. Det är inte totalt mörker. Det finns en passage vidare. Och det är mot Guds rike. Hela skapelsen med allt i den är påverkad och beroende av uppståndelsen. Det finns verkligen en framtid, en glädje och ett hopp för oss alla i uppståndelsen. Och denna dag, påskdagen,
som vi kan fira med sprakande färger och härliga rytmer, med lovsång och jubel, med glädjetårar och tacksamhet, att Kristus uppståndelse är för dig och för mig och för alla människor på jorden. Så när Jesus står där med öppna kärleksfulla armar och frågar Maria: varför gråter du, kvinna? Så får vi tillsammans med Maria torka tårarna. Vi får tro på uppståndelsen. Ta ett djupt andetag. Hålla fast vid livets skörhet. Och vi får böja våra knän och viska: Rabboni, vi ser dig och vi tror. Amen. Denna påskdag. Gud, tack för att du sände din son Jesus Kristus till jorden för att leva med oss människor. Tack för att vi får möta dig i mänsklig gestalt och se din skaparkraft. Du fick därigenom vandra med oss på jorden, se människors hat och kärlek, lära oss att tro. Du gjorde det för oss. Halleluja, Jesus uppstod för oss. Gud, tack för att du lät din son uppstå på korset. Tack för att Jesus genom din kraft gjorde det omöjliga möjligt. Du besegrade döden och uppstod från graven. Du gjorde det för att vi människor ska ha ett evigt liv. Du gjorde det för oss. Halleluja, Jesus uppstod för oss. Gud, tack för att du är sanningen, kärleken och livet. Tack för att du förnyar oss och möter oss för dem vi är. Du är mäktigare än allt vi ber och större än allt vi ser. Allt du gör är gott. För dig är allting möjligt. Tack för att du gav oss en plats med dig i paradiset. Du gjorde det för oss. Halleluja, Jesus uppstod för oss. Gud, tack för att din räddning ger oss hopp och tro. Tack för att din son ger oss evig förlåtelse. För att din kärlek ger oss ny kärlek varje dag. För att du ger oss oändlig nåd. För att du gör att vi alltid vill tillbe och lovsjunga ditt namn. Du gör det för oss. Halleluja, Jesus uppstod för oss. Amen. Thank you.
Så ber vi vår fader. Vår fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.